I den här videon så kommer jag gå igenom hur det gick för mig på Avanza under januari månad. Denna fantastiska månad som har, tagit oss på en väldigt emotionell resa. Har du aldrig åkt berg- och dalbana tidigare så det är typ likadant som att vara på börsen under januari månad 2022. Och i den här videon så kommer vi att gå igenom hur mina aktier och fonder har gått under månaden, hur mycket pengar som jag har satt in, vad som har hänt på börsen under januari månad och vad det är som har påverkat den här nedgången. Men också vad du kan förvänta dig under februari månad och vad jag ser fram emot att hålla koll på. Plocka fram en god kopp kaffe och så sätter vi igång. Ett, två, tre. Hur gick ditt januari 2022? Visa min månad. Ditt totala värde minskade med 62 162 kronor. Det här berodde din förändring på. Insättningar 92 000 kronor. Utveckling minus 154 000 kronor. Och utdelningar 583 kronor. Det vi kan säga är att den här totala värdesutvecklingen är lite dopad på grund av att jag har satt in 45 000 kronor på mitt företagskonto. Nämligen Sparcash AB, som jag tänker att vi ska börja investera lite pengar på, som jag kommer visa upp lite transparent sådär. Så om det är så att du är sugen på att se hur jag tänker förvalta mitt företags pengar så får du jättegärna läsa om att bli medlem på kanalen. För där kommer jag visa upp exakt vad jag köper och säljer, inte bara i Sparcash-portföljen utan också hur jag gör det som privatperson. Så totala värdet minskade med 62 000 kronor. Och sen så kan vi då lägga på 45 000 kronor som är inkluderat i och med att jag har kopplat mitt företagsportfölj till det här kontot. Så i alla fall värdeutveckling minus 154 000 kronor under januari månad. Yay! Inte så roligt, och vi hade ju en ganska extrem nedgång bland techbolag och sådär. Så ja, men vi hoppar in och kollar. Så här gick det för dig jämfört med snitt på Avanza. Minus 12% i januari. Avancianens snitt gick minus 7%. OMX30 minus 5%. Och sen amerikanska, det börsindexet brukar inte jag titta på, men också minus drygt 6%. Så långt under snittet, och det är ju ingenting som jag är förvånad över. De techbolagen som jag sitter på, de har ju fått sig en riktigt nedkörare. Men vi ser ju faktiskt under februari att det har fått sig en liten comeback, va? Så om vi tittar närmare på exakt hur det ser ut, de olika aktierna, så är det Plaid som var snällast. De gick upp 4 000 kronor under januari. Saveland har också gått upp. Ett trevligt litet bolag som jag tittar närmare på. Och sen om vi tittar på nedsidan då så har vi Sinch, Hexatronic och Castellum som har gått ner ordentligt under januari. Sinch var ju ner och nosade på drygt 80 spänn och det är ju helt galet. Så ja, där har vi sett en riktigt nedställning. Går vi vidare så ser vi som alltid så gick det upp och ner under månaden. Sista januari plus 42 998 kronor. Tjena! Men sen kollar vi 24 januari så har vi minus 68 000 kronor. Alltså wow! Ja, nu börjar vi verkligen komma upp på riktigt höga summor här. Och sen har vi ju Niklas lilla summering som jag brukar skippa. Men den här gången så vill jag faktiskt gå igenom lite kring den. Så det vi kan läsa här är att börsåret 2021 blev det starkaste sedan 2009 med en uppgång på 29% för det smala indexet OMXS30 och plus 39% för det breda indexet OMXSGI. Och när det är så att börsen har gått väldigt bra så är det naturligt att det kommer en korrektion. Det kan vara ganska lockande att se bland mina första videos där jag har visat upp hur pass mycket det går upp. Men det är väldigt viktigt att du som nybörjare lär dig att det går upp och det går ner. För nu när börsen har gått upp så är det naturligt att vi ser en korrektion. Som Niklas skriver, minus 14% har börsen gått ner på 14 dagar. Och anledningen till att börsen har gått ner, det är ju delvis räntorna när centralbanken då har börjat prata om att man ska öka räntorna framöver eftersom att man ser att inflationen går upp. Så i USA så har vi ju sett en rekordhög inflation och även i Sverige så är det inflation som vi ser. Priserna stiger, vi ser höjda dieselpriser, bensinpriser
Och som grädde på moset så har vi även lite Ryssland och Ukraina-drama. Och det här har ju skapat olika, vad ska man säga, oro för folk som kanske har satt in för mycket pengar på börsen. Som tar ut sina pengar när de ser en nedgång. Och det här brassar på och skapar en snabbare nedgång än vad man brukar se. Och man brukar ju säga att börsen, det tar trappan upp men hissen ner. Det går alltså långsamt uppåt och sen när vi väl får se en nedgång så går det väldigt fort. Och som jag har spekulerat i tidigare, vad jag tror, det är att nu i och med att vi blir allt mer och mer digitala, allt fler hittar till börsen, så är det ju så att väldigt mycket pengar kommer in på börsen och i aktier. Så det kommer gå långsamt upp men väldigt snabbt ner. Men sen kommer vi se en väldigt snabb korrektion också, precis som vi såg vid covid-kraschen 2020. Det gick väldigt fort ner men också väldigt snabbt tillbaka. Det är vad jag tror. Om vi tittar under februari månad, vad har vi då? Jo, då har vi väldigt stora bolag som rapporterar sina Q4-rapporter. Och det betyder ju alltså sista kvartalet under 2021 rapporterar man och visar hur mycket pengar man har tjänat under det året. Bland annat så har vi sett Apple, vi har sett Alphabet, Microsoft, Spotify, Facebook såg vi också häromdagen. Och sen nu har vi Amazon kvar. Och vad har vi mer? Så jag tittar på både svenska och amerikanska aktier, det är det som jag är mest intresserad av just nu. Och då har vi lite olika bolag som jag kikar på, bland annat har vi då Amazon, vi har Ford, vi har Nordea, Snapchat, Pfizer, Evolution, Twilio som är en konkurrent till Sinch, AstraZeneca, Coca-Cola, Pepsi, Unilever, Walt Disney. Det är många väldigt intressanta bolag som kommer att rapportera nu i kommande veckan och även under februari då. Genom att titta på de här rapporterna så kan man få en ganska bra indikation på vart vi är på väg någonstans. Och då kan man liksom fundera på vad är det som händer, vilka sektorer är det som går bra och vilka är det som går dåligt. Och sen kan man då också fundera på, är det här någonting tillfälligt eller är det någonting som faktiskt är ett skifte som händer i världen? Att vi konsumenter beter oss på ett annat sätt. Så det här tycker jag är intressanta punkter att titta på när man tittar på rapporterna helt enkelt, kvartalsrapporterna då. Så det var lite kort om hur januari har gått och vad jag ser fram emot i februari. Men även hur min portfölj har gått och i februari hittills så har den ju faktiskt återhämtat sig lite grann. Och jag ser ju fram emot att få se rapporter ifrån många av mina bolag. Främst så har vi ju Sinch som kommer rapportera men också Plaid och där har vi ju de två som har vuxit sig till att bli ganska stora i min portfölj. Och de två har ju en väldigt stor påverkan på min utveckling, hur pass bra min portfölj går. Så jag hoppas verkligen att de kommer rapportera bra, annars så sitter jag nog i skiten. Men jag överlever ändå. Jag vill jättegärna veta vad du ser fram emot med februari månad och hur det har gått för dig under januari månad. Så skriv en kommentar med din utveckling för din aktieportfölj. Och om det är så att du är sugen på att lära dig mer om investeringar så klicka på bli medlem-knappen här nedanför och läs om vad du kan få ut av att bli medlem på kanalen. Bland annat så kommer jag dela med mig av lite högre aktivitet på när jag köper och säljer aktier istället för bara en månadsvis sån här genomgång. Är det så att du tycker om kanalen och vill stötta den så är jag jättetacksam ifall du vill bli medlem. Oavsett vad du gör så tackar jag dig för att du har tittat på den här videon så ses vi i nästa. Ha det så gött. Ciao!